Malin Frimark heter jag, ombudsman på Akademikerförbundet SSR. Välkomna till det här seminariet som handlar om diskriminering och lika villkor i arbetslivet. Marie Kjell heter jag och är också ombudsman här på Akademikerförbundet SSR. Och kommer tillsammans med Malin att ta er in i just det här seminariet om åldersdiskriminering. Precis. Och det är ju så att man säger att ålder är bara en siffra, men det är någonting som påverkar oss väldigt mycket. Vi har stora föreställningar om hur ålder påverkar oss och om hur man är utifrån sin ålder. Och det påverkar också hur vi behandlar varandra även i arbetslivet. Och som fackförbund tycker vi att det är viktigt att alla har samma rättighet och möjlighet. Vi vet att det inte ser ut så, men det är det vi arbetar för. Och då är det här med att arbeta med ålder en sak. Vi behöver alla perspektiv, de är viktiga. Vi behöver perspektiv på varandra. Vi behöver ha flera perspektiv in i arbetsgrupper för att prestera på bästa nivå. Homogena arbetsgrupper vet vi är inte de bästa. Det här är en del i en seminarieserie på flera seminarier som vi har gjort nu under våren. De finns på vår hemsida om ni har missat någon av dem. Vi har ett kommande också den 24 mars som handlar om mens och klimakterie som lika villkor och arbetsmiljö. Så det om det. Och så tänker vi att vi kommer köra vidare här nu då. Har ni frågor som sagt precis som ni har börjat, ställ dem i chatten, det är jättebra. Vi kommer ta dem i mån av tid så fort vi hinner. Precis, och det vi ska prata om nu, det är vi kommer prata lite först om diskrimineringslagen. Väldigt kort eftersom det finns flera seminarier som fördjupar sig om det. Men lite om diskrimineringslagen, lite om vad aktiva åtgärder är och om normer. Sen kommer vi också prata om åldersdiskriminering och ålderism. Vad innebär det? Hur påverkas vi av det i arbetslivet? Och med det kommer vi sen också prata om hur kan vi arbeta med aktiva åtgärder just utifrån diskrimineringsgrunden ålder. Varför ska vi då jobba med lika villkor? Vad har det med saken att göra? Jo, men för det första så är det så att vi vet ju det. Vill vi prestera det bästa vi kan på våra arbetsplatser, då behöver vi också kunna få vara oss själva fullt ut. Vill vi ha medarbetare som presterar så bra som möjligt, då behöver de kunna få vara sig själva samtidigt som de kan arbeta på det bästa sättet. Vi är snabba på att mäta vad kostar det att jobba med lika villkor. Men vi mäter sällan vad kostar det med människors hälsa när man inte arbetar med lika villkor, när man inte får vara sig själv. Det finns också, som jag nämnde innan, en hel del forskningsresultat som visar det att är vi heterogena arbetsgrupper så presterar vi bättre. Vi får fler perspektiv, vi blir bättre på att se varandras och se andras möjligheter. Det är också så att många, ännu fler bland de yngre, men många människor är också så att man väljer arbetsplatser där man vet att man arbetar för lika villkor. Det är en viktig del i att välja sin arbetsgivare. Så vill du rekrytera så är även där en viktig del. Men sen är det också så att även om vi rekryterar in så är det så att känner du dig inte inkluderad, känner du dig inte som en del i arbetsgruppen, då är det också svårt att få behålla den personalen. Så det leder till en högre personalomsättning per se. Därför är det viktigt att vi jobbar med lika villkor på flera sätt. Ja, och vårt arbetsliv bygger på en allt för smal bas. Det här är ju någonting som framförallt vi på fackförbundet har tagit fasta på, att just att arbetslivet är uppbyggd på en smal bas för majoritetsbefolkningen, vilket innebär att vi exkluderar väldigt mycket folk från arbetsmarknaden. Framförallt så handlar det ju om människor som tillhör minoriteter eller har någon typ av eller som träffas av de sju diskrimineringsgrunderna. Alltså att man bryter mot normen utifrån vithet. Det kan vara utifrån könstillhörighet, hbtq-personer eller också funktionsnedsättning. Och det här, det ska jag också förstås utifrån att det är ingenting som bygger på kompetens, utan det är snarare okunskap. Det handlar inte om att de här personerna som exkluderas är okompetenta eller inte kvalificerar för det arbete som de har tänkt att utföra.
utan snarare att vi utifrån att dessa personer bryter mot normen på något sätt tillskriver dem egenskaper som grundar sig helt i okunskap. Till exempel som att säga att ja, men personer som tillhör normen utifrån ålder. Och där vet vi ju att ålder har ju ett väldigt stort spann. Man kan diskrimineras utifrån att man är ung eller utifrån att man är äldre. Men kodas man som äldre så kan det finnas föreställningar om, ja, men stereotypa föreställningar om att man inte kan tillgodoräknas på arbetsplatsen utifrån att ja, men man inte kan anpassas eller att ta till sig ny kunskap eller att man är driven. Mm. Och det här, det är ju självklart att det är ett sätt att just välja bort lönsam mångfald. Precis som Malin sa tidigare så handlar det ju om att vi har människor som är kompetenta, bryter mot normen. Och där man visar på att olika grupper som har, om man sätter in olika människor i grupper och att man får en mångfald utifrån det, så kan det skapa arbetsplatser som är mer effektiva, arbetsplatser som är mer lönsamma utifrån att ja, man tar vara på människors kvaliteter. Det skapar också dynamiska arbetsgrupper framför allt. Till exempel så finns en analys från 2009 som har visat på att 506 företag hade större blandning. Alltså att man var mer heterogen och utifrån kön och kulturell bakgrund. Och resultatet blev att man hade en högre försäljning, fler kunder, bättre resultat. En studie från 2016 visar också på att 20 000 företag i 91 länder kunde visa på resultat att kvinnor som satt i ledningen i olika organisationer bidrog till att man hade högre vinstmarginaler. Och 2015 gjordes en analys som visar på att vi utan att förstå sätter ihop grupper som liknar varandra för att vi har en inbord rädsla kring att amen, grupper som är blandade ger upphov till fler konflikter, att det kan uppstå fler konflikter. I den här analysen så kunde man ju så utfördes den utifrån att MBA-studenter fick en bild och de fick information och informationen var detsamma, men i de här bilderna så kunde man se att 4 vita män och sen fick man en annan bild med 4 svarta män och en bild där man hade blandat utifrån hudfärg. Så att man hade 2 vita och 2 svarta män. Och sedan så fick då de här studenterna ge svar på vilken av dessa grupper som de trodde att det förekom mer konflikter eller så. Fast om man hade samma grundläggande information så lyfte studenter fram att just bilden där man hade blandat utifrån hudfärg, att det är det som de tror skulle ge mer upphov till konflikter. Vilket inte stämde, men det här visar ju också på att våra omedvetna föreställningar kring det som kan vara normbrytande eller det där vi inte liknar varandra, att det skulle kunna ge upphov till just konflikter. Och utan att förstå så gör vi också många av de här besluten omedvetna, ska det sägas. En mänsklig rättighet är att inte diskrimineras, och det här gäller även på arbetsmarknaden. Internationella samfundet, FN, har tagit fasta på att vi som människor ska ha den grundläggande rätten till mänskliga rättigheter att inte bli diskriminerad. En rättighet om att alla ska ha möjligheten att
på en lika behandling, ett lika villkor. Och det här är ju framförallt för att skapa då organisationer som är hållbara. Hållbara organisationer är också organisationer som främjar till att arbeta aktivt med att inte diskriminera. Och det kan man göra utifrån arbetsmiljö, jämställdhet, mångfald, arbetsvillkor. Men framförallt med grunden att mänskliga rättigheter är det mest prioriterade. Och grundskyddet för våra arbetsplatser idag, det bygger ju inte på tomma intet. Utan det är ju faktiskt så att vi har förbundit oss som stat att vi ska arbeta utifrån regelverk som motarbetar diskriminering. Och det här ser vi i deklarationen, FN:s deklaration om mänskliga rättigheter som är grundläggande. Men också i ILO som är International Labour Organization. Det är en internationell arbetsorganisation och också som sorterar under FN:s olika organ. De har också tagit fram 8 styckna så kallade kärnkonventioner som alla utgör då minimistandarden för arbetsvillkor över hela världen. Och de här handlar om de grundläggande mänskliga rättigheterna. Sen har vi också Europarådet. Europarådet är ju en mellanstatlig europeisk samarbetsorganisation med 47 medlemsländer. Och organisationens huvudsakliga arbete bygger ju på främst demokrati, mänskliga rättigheter och rättsutveckling. Och sen har vi ju vår egen lag, vår svenska grundlag som har inspirerats av många av de här tidigare organisationerna som jag har nämnt. Men där vi också fastställer allas lika rätt och också den övriga svenska lagstiftningen med främsta fokus på arbetsrätten och diskrimineringslagen. För det ska ju sägas att rätten att inte diskrimineras, det är inte någonting nytt. Är det något vi behöver skapa, utan det finns redan bestämmelser, regelverk, riktlinjer. Men däremot så behöver vi ju arbeta mer på hur ska vi kunna uppnå och följa de här lagarna som finns till hands. Och förutom liksom, eller lagarna är ju också en del av de normer som finns i vårt samhälle. Vi har 3 olika sorters normer och normer styr väldigt mycket om hur vi är mot varandra, hur vi är i samhället. Och lagar och regler som finns på det sättet, det är då juridiska normer. Där finns diskrimineringslagen inkluderad. Förutom det ska vi ha andra nedskrivna normer som kan finnas på en arbetsplats till exempel om hur vi ska vara mot varandra, att vi ska leva upp till arbetsplatsens mål och så vidare. Men de sociala normerna, det är väl det vi oftast tänker på när vi pratar om normer. Och de normerna finns runt omkring oss. Det är liksom ett sociologiskt begrepp där det liksom oftast är underförstådda regler kring hur vi tycker att man ska vara mot varandra. Och sociala normer har vi i samhället i stort. Man kan ha det i sin familj, på sin arbetsplats, bland sina vänner. Och de kan variera rätt mycket. Vi beter oss ju inte likadant i familjen som på arbetsplatsen i alla gånger till exempel. Och det är inte något konstigt. Normer är ofta bra för det liksom hjälper oss och det kan vara ett rättesnöre kring hur vi ska vara. Problemet med normer är när de blir begränsade och gör att de personer som inte är en del av normerna, att de personer hamnar utanför och exkluderas från våra gemenskaper. Och kanske känner sig då att man inte får vara en del och att man blir liksom utanför. För det som är det, att så länge vi följer normer, då syns inte normerna och då kan vi passera obemärkt. Däremot, den som bryter mot normer, den blir synliggjort och dess normbrott blir också väldigt synliggjort. Det normbrottet kan ju både leda till allt från liksom höjda ögonbryn, kommentarer, men faktiskt också som vi vet hot och våld som sker i vårt land. Därför är det jätteviktigt att när vi jobbar med normer också titta på vem är det som vinner på de normer som finns, vem är det som förlorar och hur ser maktrelationerna i normer, bland normerna ut. Och för att göra det så behöver vi ha ett normkritiskt förhållningssätt. Och det betyder att vi då ska synliggöra vilka normer har vi och vilka maktstrukturer finns i de här normerna. Och vilka konsekvenser får de normer som vi har och att bryta mot dem.
Vem är det som vinner och vem förlorar på normer? För det är ofta så att den som passerar inom normerna har en slags vinst kontra den som bryter mot normer. Och hur kan vi som individer både återskapa de normer som är positiva och bra, men också då försvaga de som inte är positiva och bra? Till exempel, har vi en väldigt en stämning på vår arbetsplats där vi är väldigt inkluderande, där vi ser till att nya personer får komma med i samtal, bli tillfrågade och så vidare, då är det en positiv norm att fortsätta arbeta med. Men om vi däremot har en norm där vi är mer stängda, folk håller sig för sig själva, är du ny så får du liksom jobba dig framåt, ja, men då kanske det är en norm att tänka efter på, hur ser det här ut för andra? Och är det så att vi har nya på vår arbetsplats så är det också att de personerna är liksom de bästa nyckelpersonerna för att ta reda på vilka normer finns här. För man är aldrig så normkänslig som när du är ny i ett sammanhang. Sen är det snabbt att socialiseras in. Men som ny så märker du alla normer. Och den personen som kommer ny, den är en nyckel för att ta reda på vad har vi här för bra normer. Men vad har vi också för normer som vi kanske behöver utmana. I Sverige så är normerna kring ålder väldigt starka. Och det tänker jag att vi alla kan liksom känna igen oss i. Att om vi pratar om en 20-åring, en 30-40-åring, en 50-åring, en 80-åring. Så har vi ganska starka bilder av hur man ska se ut. Vad man ska göra. Vilka intressen man ska ha. Och det är också därför vi lättare pratar om saker som att den är lillgammal. Av det här 30 eller nya 40. Att man inte beter sig det som vi tidigare anser är åldersadekvat. Utifrån de normer vi har. Och normerna på ålder, det påverkar ju också hur vi ser på kompetens utifrån ålder. Att vi lätt tänker att är du ung så är det snabb och rapp. Det kanske betyder att du liksom är på tårna i arbetet. Är du då en medarbetare som har jobbat längre och som närmar pensionsåldern så är normen ofta att den personen är inte lika snabb. Och kanske lite långsammare att man ska tänka. Och det behöver ju inte alls stämma utan det här är verkligen stereotypa bilder av personer. Normerna tar vi också med oss in när vi pratar om diskrimineringslagen. Diskrimineringslagen är uppdelad i tre delar, tre huvuddelar. Den första delen som är andra kapitlet som handlar om det individuella diskrimineringsförbudet. Alltså individens rätt att inte bli diskriminerad och förbudet mot arbetsgivaren att diskriminera. Och det är hopbundet med de sju diskrimineringsgrunderna där ju ålder är en. Diskriminering handlar om att det är ett missgynnande, att någon blir behandlad sämre och att det missgynnandet har att göra med en av de sju diskrimineringsgrunderna. Den andra delen av diskrimineringslagen är det som kallas de aktiva åtgärderna. Och det är arbetsgivarens skyldighet att arbeta förebyggande för att inte diskriminering ska ske. Det ska ske i fyra steg. Man ska först undersöka, finns det risker för diskriminering? Sen ska man analysera de riskerna som man upptäckt. Man ska åtgärda riskerna och sen ska det här följas upp. Och det ska göras utifrån alla diskrimineringsgrunderna. Och det ska göras kontinuerligt varje år. Och det ska också skrivas och dokumenteras. Det sista kapitlet, fjärde kapitlet, handlar om tillsynen. Och det är DO, diskrimineringsombudsmannen, som är tillsynsombudsman och tillsynsmyndighet för diskrimineringslagen. Men det är viktigt för er att veta att som fackliga medlemmar så är det så att känner ni er utsatta, då är det till oss ni vänder er. För att det är vi som fackförbund som har första talan att driva era ärenden. DO kliver bara in för de som inte är fackliga medlemmar. Eller om vi som fackförbund säger att vi kommer inte driva ert ärende. DO driver bara några procent av de ärenden som kommer in. Som fackförbund så hanterar vi ju alla ärenden som kommer in till oss. Och tittar, om det är så att vi bedömer att det är diskriminering. Då går vi ju vidare i alla fall. Så vi tar ju till oss och jobbar vidare med allting när det gäller diskriminering. Och diskriminering på grund av ålder och ålderism som en kategori i just de sju diskrimineringsgrunderna. Och det man kan säga kring ålder är ju framförallt att det är neutralt. Det är en diskrimineringsgrund där du kan bli diskriminerad i hela åldersspannet. Du kan både diskrimineras för att du är för ung. Och du kan också diskrimineras utifrån att du är för gammal. Och det här beror ju mest på, det kan ju förklaras utifrån hur vi ser på att ens ålder kan påverka kompetensen. Och det första
är ju att när någon blir negativt särbehandlad och de fall som vi oftast får in, så handlar det om våra seniora medlemmar. Alltså att man har blivit diskriminerad på grund av att man är lite äldre. Och det finns ju något att fundera på när vi har ett arbete kring att motverka just diskriminering utifrån ålder. Vi behöver titta på den egna organisationen. Hur ser det ut? Hur ser ålderssammansättningen ut på vår egen organisation? Framförallt också, hur vanligt är det att anställda stannar i arbete efter 65? Hur pratar vi om ålder på arbetsplatsen? Men också, hur kan vi tänka kring ålder på arbetsplatsen? Delegationen för senior arbetskraft har tagit fasta på att särbehandling på grund av ålder kan utgöra just åldersdiskriminering enligt lagens mening. Men det kan också utgöra sådant som brukar betecknas som ålderism. Och ålderism handlar framförallt om just fördomar och stereotypa föreställningar kring ålder. Det liknar också begrepp såsom rasism, sexism, som vi hittar i andra diskrimineringsgrunders förtryck. Ålderism beskriver framförallt ett samhällsfenomen som fram tills nyligen har börjat uppmärksammas. Det har varit väldigt begränsat att vi pratar kring åldersdiskriminering på arbetsmarknaden och hur det ger sig uttryck. Och det vi kan se är att många gånger så är det ju omedvetna automatiska processer som sätts igång. För seniorer används ålder som ett generellt tecken på deras förmåga att vara skickliga och att man har ambition och det där drivet. Enligt World Value Survey, som är en global forskarnätverk som studerar människors värderingar, är Sverige bland de länder i världen där det förekommer mest ålderism och där man också har en väldigt låg respekt till äldre. Där hade man gjort en fallstudie där man tittade på hur sambandet mellan rekrytering och hur arbetsgivaren då återkopplade till arbetssökande. Man skickade ut 6000 olika arbetsansökningar för att kolla just hur återkopplas det här. Och det man kunde se, det var ju att återkopplingen, att arbetsgivaren kontaktade arbetssökande, det sjönk drastiskt när det kom till att man var över 55 år gammal. Nej, över 40 års åldern ska det vara. Men framförallt om man närmade sig pensionsåldern så kunde man ju se att enbart 2-3% var de som fick återkoppling. Och det här, det är ju rent problematiskt, men det finns också en till dimension på det. Och den dimensionen är kön. När vi ser också att resultaten visar på att är du kvinna över 40 år, då sjunker just den här kontakten från arbetsgivaren att kunna återkoppla. Och är det så att vi menar på att vi ska ha en högre pensionsålder, att vi ska behålla människor inom arbetslivet så långt det bara går, så behöver vi också ändra på våra föreställningar, våra perspektiv kring hur vi ser på att åldras inom arbetslivet. Och sannolika förklaringar till just åldersdiskriminering är ju stereotyper som arbetsgivaren har, som förmågan att lära sig nya saker, att anpassa sig, att vara flexibel och driven. Vilket gör också att åldersdiskriminering blir en begränsande norm när vi inte kommer över våra tankar kring vad det innebär att vara äldre på arbetsmarknaden. När det gäller diskriminering på grund av ålder så finns det också några undantag där det alltså är så att den särbehandling som sker på grund av ålder ändå bedöms vara
skälig och tillåten. Och då ska det ju vara så att det ska vara att syftet ska anses vara berättigat och medlen, inte medlem, medlen ska vara lämpliga och nödvändiga. Det här står om i förarbetena till diskrimineringslagen. Och en sån bestämmelse kan vara då vissa kollektivavtalsbestämmelser, till exempel att man med åldern får längre semester. Att man med åldern kanske har rätt att gå ner i tid i vissa kollektivavtal. Det finns bestämmelser 80, 90, 100 till exempel, olika sådana avtal som man får teckna som är bundna till ålder. Pensionsbestämmelser som ju också bygger på ålder, det är också tillåtet. Där säger man också att det syftet är berättigat. Sen så finns inte definierat egentligen vad är ett berättigat syfte i skrift, utan det är då en bedömning. Och där kan man till exempel titta på att det finns också en möjlighet att neka en anställning på grund av ålder. Men det handlar bara om den som är den som sökt jobb och som kanske är bäst lämpad egentligen, är liksom egentligen är i stånd att gå i pension. Då behöver man inte anställa den personen, för då anses det vara för kostsamt att kanske introducera och anställa den här personen. Vad är då att vara i begrepp av pension? Ja, det handlar inte om att du ska gå i pension inom 4-5 år, utan det handlar ju snarare inom det här året att du ska gå i pension. Och nu är ju pensionsåldern framflyttad och är mycket mer flexibel, men det är ändå den gränsen som gäller. Och samma sak gäller egentligen när det gäller fortbildning. Vi har alla rätt att få liksom fortsatt utbildning genom hela yrkeslivet. Men arbetsgivaren behöver inte bekosta en dyrare fortbildning till den person som är väldigt närstående att gå i pension. Och även här är då definitionen. Hur är närstående? När ska man gå i pension? Det finns inte heller helt klart definierat, utan det blir också någonting som man då får diskutera. Men även där skulle jag säga en längre utbildning som kostar väldigt mycket. Ja, men då kan det ju vara så att om du ska gå i pension inom närmsta 1-2 åren, kanske inte det är rimligt. Men en kortare utbildning som fortfarande ger dig någonting, då är det så att om du ska gå i pension inom först 1-2 år, då kan det fortfarande vara helt relevant. Så det betyder inte att du inte ska få någon fortbildning alls. Men det finns möjlighet för arbetsgivaren att neka vissa utbildningar på grund av ålder. Och alla de här delarna handlar ju också mer om ålder då, när det handlar om att man är liksom mer senior, inte yngre, utan de här delarna är mer senior. Men det är klart att det faktum att du har kortare semester när du är yngre, det skulle kunna sägas vara en diskriminering på andra hållet, men det är det då inte. Det har man sagt, det är berättigat. Jag kan konstatera att det finns inte jättemycket forskning och kunskapssammanställningar när det handlar om åldersdiskriminering och ålderism. Men det finns viss, och här är några exempel. Om ålderism som forskaren Fredrik Snellman och Johan Mellqvist skrivit, perspektiv på äldres arbetsmiljö från Arbetsmiljöverket och senior arbetskraft från Myndigheten för arbetsmiljökunskap, MYNAK. Och det man kan konstatera att både Arbetsförmedlingen och Riksrevisionen pekar på att problemet med ålderism det finns. Och att Arbetsförmedlingen har fått kritik för att man gör mindre när det gäller insatser för äldre arbetslösa. Och när du är arbetslös och över 55 så är det svårare att komma tillbaka in i arbetsmarknaden. Både på grund av de som anställer, men också för att man faktiskt får mindre stöd än vad man borde. Och det prioriteras inte som ett fokusområde, ålderism. Och man kan se både det här ålderism ur två perspektiv som Fredrik Snellman då lyfter i sin forskning. Och det ena är liksom så här, hur vi känner våra fördomar, hur vi tänker. Det är den synen på ålder. Men också sen hur vi agerar, till exempel då diskriminerande eller liksom exkluderande. Och att det är någonting som vi behöver ha perspektiv på båda delarna och hur det påverkar arbetsmarknaden. Men det är också så att det som Arbetsmiljöverket lyfter är att för att vi ska, och det här känns som självklart, men det är ändå viktigt att diskutera det. För att vi ska kunna ha långa arbetsliv, för att man ska kunna vilja arbeta kvar och kunna arbeta kvar, så är ju arbetsmiljön en nyckel. Att vi behöver titta på äldre arbetsmiljö. Att den kan se annorlunda, behoven kan se annorlunda ut än om du är ny i arbetslivet och betydligt yngre. Och att det är viktigt att se till att vi faktiskt kan arbeta hela livet. Och vi behöver sätta in åtgärder på flera nivåer, både direkt på arbetsplatser men även när det gäller förebyggande åtgärder. Delegationen för senior arbetskraft
lämnade in ett slutbetänkande 2020 där man då hade tittat på både åldersdiskriminering och man tittade också på vad krävs för att medborgare ska orka arbeta längre och kunna arbeta längre för att då få ett så bra och långt arbetsliv som möjligt. Och där man gick man liksom igenom seniorers arbetskraftsdeltagande och det man kan konstatera är att arbetskraftsdeltagandet bland seniorer har ökat de senaste 20 åren. Men det är faktiskt fortfarande lägre än det var 1963. Då var det alltså högre än det är idag. Och även om normen att gå i pension 65, nu är det 66 då, och det ökar. Men att gå just vid det som är den liksom officiella pensionsåldern, den normen är fortfarande väldigt stark. Men den börjar luckras upp och det är allt fler som går både innan och efter i pension. Så att det blir lite mer flytande utifrån behov. Men vi kan fortfarande se också att det är många seniorer som arbetar deltid. En hel del är egenföretagare och tar extra arbeten på så sätt. Det är också väldigt tydligt någonting som jag tänker det finns en fördom om att äldre medarbetare tränger inte ut yngre på arbetsmarknaden. Vi har inte på det sättet ett liksom statiskt antal arbetstillfällen utan arbetstillfällen ändras ju också utifrån liksom hur samhället ser ut. Så det faktum att vi arbetar för att anställda ska kunna jobba längre betyder ju inte att det exkluderar nyexaminerade eller yngre från arbetsmarknaden på något sätt. Snarare är det en positiv effekt. De säger också att låginkomsttagare oftare går i pension tidigare. Och också att en låginkomsttagares ekonomi försämras redan flera år innan pensionen och blir sämre där. Och att det är ett jätteviktigt fokusområde. Och att det såklart också hänger samman med att många låginkomsttagare också arbetar i mycket mer fysiskt ansträngande arbeten. Som gör att du inte orkar med ett längre arbetsliv på det sättet som en del andra har då. Vi kan också se liksom att de seniorers utträde från arbetsmarknaden ser lite olika ut beroende på var du arbetar. Till exempel är det så att i regioner går man tidigare i pension än inom privata näringslivet. Vilket såklart även det ofta har att göra med arbetsmiljön. Men också liksom med normerna på arbetsmarknaden. Att många privata företag har ett bredare syn och mycket mer liksom flexibel syn på sina normer när det gäller så. Arbetsmiljön under hela livet påverkar hur du kan arbeta, hur länge du kan arbeta. Men det är också så här, såväl arbetsgivare, arbetskamrater och övriga omgivningens attityder till ålder och ålder kopplat till kompetens som påverkar. Studier visar att äldre i genomsnitt tar lite längre tid på sig att ta beslut än till exempel yngre medarbetare. Men att det i sig ju inte behöver vara negativt. För istället är det så att man då som mer erfaren arbetstagare har då kanske fler perspektiv som man väger in. Och därför också tar mer genomtänkta beslut. Och det är också så att även om man då som seniorarbetskraft kanske tar lite längre tid på sig ibland att lära nya saker. Så är det inte så att man har svårare på något sätt. Det här är annars, tänker jag, väldigt vanliga fördomar när man pratar om hur äldre medarbetare är. Det finns kvarstående hinder som behöver undanröjas för att vi ska kunna få ett längre och mer arbetsliv och mer attraktiv arbetsgivare. Och då är det så att man behöver få bort negativa attityder hos arbetsgivare, arbetskamrater. Och man behöver liksom tänka på att pensionsrelaterade åldersgränser i olika trygghetssystem också då ska anpassas utifrån hur verkligheten ser ut. Så att vi kan ha förutsättningar för ett bättre arbetsliv för flera. Mm. När det kommer till åldersdiskriminering så är det vanlig föreställning hos rekryterare att man underskattar seniora arbetstagares prestationer. Framförallt så gör man det i förmån för att man har en tro om att övervärdera lönekostnaderna. Och om vi tittar på det samlade regelverket kring avgifter, skatter, tjänstepensionskostnader är det dock billigare att anställa någon som är över 65 år än någon som är 65 år eller yngre.
Studier visar också att åldersdiskrimineringen i samband med rekrytering är omfattande. Och det här kunde vi se även i den tidigare studien där man visade på att kvinnor över 40 år fick sämre återkoppling på sina arbetssökningar än män och än de som var under 40 år. Just för att det handlade inte om att vara över 55 eller gammal, utan det handlade om att man inte var yngre än 40 år. Alltså ung, det som vi betecknar som ung. Mm. Och när det kommer till arbetsmiljö, där ser man också studier som visar på att man mår sämre och har ett sämre välbefinnande när man drabbas av åldersdiskriminering. Framförallt så ger det sig uttryck i arbetsrelaterad stress. Ålder och arbetsmiljö. Arbetsmiljön är en viktig faktor för att vi ska orka. Vi har ju som sagt lyft på pensionsåldern från 65 till 66, vilket innebär att det förväntas av oss att vi ska arbeta mycket längre och ha ett långt och rikt arbetsliv. Arbetsmiljöverket tog fram en kunskapssammanställning 2012 som visade på att åtgärder i arbetsmiljön är en av de viktigaste faktorerna för att just underlätta för äldre att fortsätta sitt arbetsliv efter pensionering eller orka arbeta ända fram till pensioneringen. Och man menar också på att åtgärderna behöver göras i flera steg, men framförallt att det behöver göras i olika nivåer. Och för att människor ska kunna och vilja stanna kvar i arbetslivet så behövs de här åtgärderna på samhällsnivå, på företagsnivå, men framförallt också på organisationsnivå. Och en positiv attityd och värdering av äldre arbetstagare. Arbetstagarens erfarenheter och kunskaper ökar också viljan att man stannar kvar i arbetslivet. Myndigheten för arbetslivskunskap, alltså MYNAK, och seniorarbetskraft och arbetsmiljö menar på att hälsoeffekterna och åtgärder i relation till biologisk åldrande ska i organisationen till exempel då vara en främjande del och där individens hälsotillstånd beaktas efter en hög självskattad hälsa. För det menar på att om man skattar sitt arbete och sig själv högt kring att ja, men man har ett gott välbefinnande i sin arbetssituation, gör att individer som når en högre ålder också stannar kvar. Det här kan göras utifrån att dels att det ska finnas en balans mellan krav och kontroll, alltså förebyggande åtgärder mot hot och våld för att just förebygga stressreaktioner och också mental ohälsa hos individer som är drabbade av åldersdiskriminering. Vi behöver också se över den fysiska arbetsmiljön, framförallt för att titta på amen, hur ser säkerhetsrutiner ut, hur ser det ut för de som kan drabbas av belastningsskador, förslitningar och också olycksrisken. Att man anpassar utifrån den fysiska miljön. Och det här kan också innefatta just de ergonomiska bitarna på arbetsplatsen. Att man gör en översikt. Särskilt om det är så att det är ett arbete som kan vara fysiskt krävande i olika situationer. Och här är det också viktigt att ja, men även om inte det är fysiskt så har vi ju också nu en mer digitaliserad arbetsplats. Och där är det ju viktigt att titta på hur pass digitalt intensiv är våra arbetsplatser och stressfyllt. Sen tittar man också på ja, men vad är det som behöver föras till för att övertidsarbete ska kunna kompenseras. Framförallt så ser man ju sambandet med att det är någonting som man behöver direkt kompenseras i anslutning till förekomsten
för att möjliggöra just att äldre får också en återhämtning. För ju längre in vi kommer i vårat biologiska åldrande, så är det också viktigt att vi har utrymme i våra arbeten att kunna återhämta oss. Och när vi tittar på ekonomi och åtgärder i relation till det kronologiska åldrandet, så är det viktigt att vi har en anställningstrygghet. Framförallt att det visar sig i den ekonomiska ersättningen som vi får för det arbete som vi utför. För har man en mer stabil privatekonomi, så kan man också därigenom förebygga stress och mental ohälsa. Och speciellt senior arbetskraft har i särskilda yrken med hög grad av fysisk och mental belastning lägre krav på utbildning. Så kan man också få svårare att erhålla nytt arbete om man blir arbetssökande. Och om det anses som mindre anställningsbar, vilket vi kan se att inom åldersdiskriminering, så är det en föreställning man har om äldre att de inte är anställningsbara. Dels på grund av hälsa, kompetens och ålder. Och den här, det ser vi att vi behöver jobba aktivt med att kunna sätta in åtgärder för att främja just anställningsbarheten. Till exempel genom kompetensutveckling. Att man ska kunna fylla på och beakta medarbetares kognitiva åldrande. Och förhindra att det just ger upphov till ohälsa som blir skadligt för arbetsmiljön. Vi är varandras arbetsmiljö. Sen är det ju också viktigt att äldre på arbetsplatsen får vara en del av arbetsplatsen. Att man får en delaktighet, att det sociala stöd och trygghet som finns på arbetsplatsen också ska innefatta äldre. Vilket är väldigt betydelsefullt för den egna mentala hälsan. Och det kan också göra att man vill och kan arbeta mycket längre in. Sen är det ju viktigt att just den här sociala biten, att kunna lyfta de som engagerar sig i arbetet. Och utifrån ålderism så kan vi ju se att äldre många gånger vill bryta myten om att man inte är engagerad eller att man inte är lapp på arbetsplatsen. Vilket gör också att man överengagerar sig, man överarbetar. Och där är det också viktigt att kunna uppskatta och lyfta personer som faktiskt gör mer än genomsnittet på arbetsplatsen. Och när vi tittar på aktiva åtgärder kopplat till ålder, så är det ju viktigt att undersöka den egna organisationen. Hur ser sammansättningen ut? Dels för att ju mer vi kan visa på att blandade grupper är en effektiv sammansättning där alla kan lyftas in och så, desto mer kan vi också arbeta utifrån att hitta verktyg. Och just som vi hör på namnet aktiva åtgärder, så handlar det ju framförallt om ett aktivt arbete. För att ändra föreställningar, attityder och så bör man också arbeta med det. Det kommer inte av sig självt. Man behöver framförallt sätta upp mål och också tillföra insatser till de målen. Och är ett av målen att man ska ha en åldersheterogen arbetsplats, som beskrivet i författaren Johan Mellqvists bok Ålderism har blivit en accepterad form av diskriminering, så är det viktigt att ha till. Han tipsar om 4 saker. 1. Att man ska ta reda på hur fördelningen av ålder ser ut i organisationen, men också att man tar medvetna beslut i rekryteringen. Om till exempel man är en ung organisation, ja, men då ska man ju aktivt kunna satsa på äldre och vice versa. 2. Är att låta kommunikationen i rekryteringen tydligt spegla
det mål som man har utifrån ålder. Till exempel att man kan skriva i, till exempel att man kan aktivt nämna att man söker spridda åldrar i rekryteringsannonser och så. Det tredje punkten är att i det dagliga arbetet sträva efter att ha mer åldersblandade teams, alltså grupper, för att just motverka att någon hamnar utanför eller att det blir en gruppering utifrån ålder. Men också att det är ju mer lönsamt ju mer blandade grupper man har på arbetsplatsen. För då får man också bättre infallsvinklar. Man får bättre problemlösning. Men framförallt så lyfter vi också olika perspektiv. Punkt 4 är att man kan använda sig av mentorskap. Och i mentorskap så kan det ju handla om, att yngre är mentorer till äldre. Där de yngre hjälpa de äldre att få till sig kunskap direkt från skolan. Men framförallt att det blir ett ömsesidigt utbyte där äldre också kan bidra med sin erfarenhet och sin kunskap. Så mentorskap, det kan man ju också ha vice versa. Ung med äldre eller äldre som är mentorer till yngre. Delegationen för senior arbetskraft. Man har också kommit med olika rekommendationer. Och det är ju framförallt att det finns en stor efterfrågan på flexibilitet ju äldre vi blir i arbetslivet. Och det är vanligt att många går i pension tidigt. Men också att många vill, efter att de har gått i pension, också ta anställning inom visstidsanställning eller att man tar en timanställning. Och ofta gör man det hos sin tidigare arbetsgivare. Så det man behöver göra är att framförallt att sträva efter att tillmötesgå seniorernas önskemål om att få just ökade möjligheter till en mer flexibla arbetsuppgifter och arbetstider i slutet av arbetslivet. Till exempel så finns det ju en metod där man kan ta del av till exempel 80-90-100-modellen där man arbetar 80%. Får 90% av lönen betalt för, men att det som avsätts till pension motsvarar en lön på 100%. Sen är det också viktigt att man under hela arbetslivet får en kontinuerlig kompetensutveckling. För vi lär så länge vi lever och kunskap är ju också någonting som berikar vårat arbetsliv. Det här är ju något som vi kan lyfta fram. Ett längre arbetsliv innebär ju framförallt att arbetstagaren, arbetsgivaren och också de offentliga behöver förlägga horisonten och senare lägga avtrappning av kompetensutveckling för den enskilde. Så är det inte så att personen ska gå i direkt anslutning till pension så ska man också få möjligheten att bli investerad i utifrån just kompetensutveckling. Ytterligare tips är att det behövs ett utvidgat perspektiv och ett större medvetenhet kring vikten av ett åldersmedvetet ledarskap. I våra organisationer där är det viktigt att vi har dialog mellan chefer och medarbetare för att man medvetet ska ha ett åldersmedvetet ledarskap och också integreras i organisationer. Det är avgörande här att HR har en roll och att de också har en strategi för att stödja sina seniora medarbetare och också fördröja pensionering. Det här är strategiska chefer som behöver vara aktiva i genomförande av just sådana förslag i organisationen. HR, de kan göra så att de kan anpassa sina rutiner till relationen till medarbetarens behov och också förutsättningar som möjliggör för ett förlängt arbetsliv. Så. Men en god arbetsmiljö generellt sett, det ska vara en arbetsmiljö
där hela arbetslivet är grundläggande för att ett längre arbetsliv ska vara möjligt för fler. Och vi börjar närma oss slutet här. Vi har ett par bilder till, men jag tänker så här, innan vi gör det så viktigare är att ni får med era frågor. Så jag tänker att vi ska prata om era frågor. Jag kan bara säga så här, vad vi kan göra för att arbeta för lika villkor, det är att vi kan engagera oss själva, vi kan utbilda oss, vi kan påverka arbetsgivaren att arbeta med aktiva åtgärder, att vi kan utmana normer och att vi kan jobba för det som kallas universellt utformade arbetsplatser. Att arbetsplatser från början är inkluderande för alla perspektiv. Jag har fått en fråga här där det står så här: min bild är att åldersdiskriminering är synnerligen svår att bevisa. Jag ser åtskilliga exempel på att äldre medarbetare efter 60 år får en avstannad löneprogression med hänvisning till att den begränsade lönepotten måste läggas på unga nyanställda för att de ska vara kvar. Arbetsgivaren vet att medarbetare som 60 plus har en liten chans att byta jobb. Vad gör SSR för att stoppa detta beteende hos arbetsgivare? Och vi, jag kan inte annat än instämma i den bilden. Vi ser absolut att den största liksom lönestegringen sker tidigt i arbetslivet. Det vi gör för att stoppa det här, det är nummer ett, att vi försöker, vi har flera kollektivavtal där det står att äldre medarbetare och erfarna medarbetare ska liksom gynnas och att man ska se till att verkligen ta hänsyn till dem. Vi tar upp det i våra olika löneöversyner när vi pratar med arbetsgivare. Det är också så att vi har liksom olika, så vi jobbar väldigt mycket med kompetensutveckling hela livet. Vi jobbar med de här bättre kollektivavtalen. Så vi är väldigt medvetna om den här synen. Vi pratar med våra förtroendevalda lokalt. De ser också det här och jobbar på att försöka påverka arbetsgivaren. Det är väl det jag kan säga kring de frågorna. Och sen så fick jag en annan fråga här då. När man söker en tjänst på sökmotorerna Verbi och Visma är det vanligt förekommande att man måste uppge personnummer, vilket är obligatoriskt. Fyller man inte i personnummer kan man ej söka tjänsten. Det betyder att åldern är av betydelse. Ja, men så är det verkligen. Och däremot så finns det olika, jag vet inte hur det ser ut i de här. Men i en del system är det så att du måste ange det. Men det är inte säkert att det syns i liksom själva, i den som tittar på ansökningshandlingarna. Så det kan vara relevant att fråga. Ser de här uppgifterna från början när de bedömer ansökningshandlingarna? Ibland är det liksom en bakomliggande uppgift som kommer fram först om man går vidare. Men det finns ju flera företag som jobbar mer och mer med att man ska ha mer liksom avidentifierade ansökningshandlingar där man inte ska lika lätt kunna läsa ut ålder, kön och etnicitet och så vidare för att försöka minska riskerna för diskriminering. Men det är komplicerat när man måste ange personnummer så. Det instämmer jag verkligen med. Vad vi kan göra i övrigt, tänker så här att vi har om några veckor så har vi ett seminarium om klimakterie och män som arbetsmiljöfråga. Så jag kommer inte gå in på det, men det är ändå så att tänka så att när vi börjar prata om just arbetsmiljön för medarbetare som är 40 och över, som vi hör redan betecknas som äldre medarbetare, så kan ju klimakterierelaterad besvär vara sånt som påverkar hur vi kan arbeta. Det påverkar att vi behöver sjukskriva oss mer och därmed vår livsinkomst och liksom även vår pension i längden och då vad vi kan göra åt det. Så. Så, och vad gör facket? Jo, vi utbildar er förtroendevalda för att vi ser att som förtroendevald så har man en roll där man kan påverka till förändring på arbetsplatsen. Framförallt så har vi också olika utbildningar här hos oss för att kunna sprida just information kring de olika begränsande normer där ålderism är en av dem. Vi opinionsbildar genom att dels blogga på vår hemsida men också för att höja kunskapen hos alla våra medlemmar. Vi påverkar också arbetsgivare i våra samtal att kunna lyfta fram just olika frågor. Framförallt också att vi sprider begränsande normer, kunskap kring det. Och när vi förhandlar i olika villkor så ser vi till att vi tar med oss de här frågorna för att kunna förhandla fram så adekvata insatser som möjligt in i de här avtalen. Yes. Det finns verktyg, checklister och artiklar med mera.
Och de flesta hittar ni ju på vår hemsida, men framförallt så vill vi ju att ni ska ta inspiration av också de som vi har samarbetat med, men där vi också ser att det finns en kvalitativ kunskap, till exempel hos Prevent som arbetar väldigt mycket med att ta fram checklister kring hur arbetet med ålderism kan se ut. Sunt arbetsliv har också väldigt bra material. Partsrådet. Arbetsmiljöverket där man tar fasta på äldres arbetsmiljö och vilka insatser man kan sätta till i organisationen för att just påbörja ett arbete i frågan. Vi har också fackliga handböcker om diskriminering och aktiva åtgärder på vår hemsida som man kan ta del av. Sen får ni hålla utkik för våra nyhetsbrev, våra seminarier. Och också sprida informationen kring det lika villkorsarbete som vi gör här. Med det tackar vi för oss idag. Tack för att ni har varit med och lyssnat. Det går att titta på det här seminariet upp till 2 veckor senare i samma länk. Om det är så att man var tvungen att gå en viss eller hade någon kollega som inte kunde se. Sen kommer vi lägga upp det här på hemsidan också så det kommer finnas kvar där. Och de här checklistorna här kan man också klicka så man hittar framåt själv. Ja. Tack för att ni har deltagit. Ja, tack för idag.